Hey, välkommen tillbaka. Det här är Nico Grem igen. Om du vill hänga med så är jag i sidan 130 av boken Matematik M1A. Jag ska gå igenom promille. Okay? Jag ska bara skriva här. Procent betyder att det är hundradel. På grund av den här cent. Kom du ihåg när vi hade prefix? Den heter milligram, millimeter, milliliter till exempel. Då pratar vi om tusendel. Så promille betyder tusendel. Okej? Och den här är beteckningen. Noll uppe, sen två nollor där nere. Då pratar vi om promille. Men exakt samma sätt att räkna, samma sak som den här triangeln som jag har. Till exempel, om jag ska ge ett exempel. Hur många promille? Är 430, 450 säger vi då. Av, om det är stycken, av 5 miljoner ser vi. 500 000 ser vi först. Okej, så det här är delen. Det här är hela. Och vi ska räkna andelen. Hur räknar man andelen? Vi ska dividera delen med det hela. Så har vi 450 dividera med 500 000. Så om vi räknar den, vi har 450 dividerat med 500 000. Så får jag 0,000 09. Okej, det är den som jag kommer att få. Och då jag vill ha i promille. Det betyder förut om det är procent så multiplicerade vi med 100%. Nu ska vi multiplicera den med 1000 istället. Så har vi, flyttar vi kommatecken, 1, 2, 3. Så har vi 0,9 promille. En till som ni har i boken. Hur många promille? Många. Promille. Är ska det vara där. Alla. Är 135 av 54 000. Så om vi pratar om stycken fortfarande så det är den som vi pratar om. Så har vi 135 av 54 000. Så har vi 135 dividerat med 54 000. Då har vi 0,025. Om vi ska multiplicera den med 1000 promille så har vi 2,5 promille. Vi ska flytta kommatecken 1, 2, 3. Okej, nu ska vi räkna delen istället. Till exempel 4 promille av hur många milligram säger jag då? Hur många milligram är 4 promille av 5000 gram. Hur många milligram menar jag? Milligram. Mg. Så vad vi ska göra, vi går till den här. Hur räknar vi delen? Vi multiplicerar andelen, antingen i decimal eller i bråk, med det hela. Så vi ska räkna det.
Så har vi, nej, det var inte den som jag menade. Så har vi 4 tusendelar multiplicerat med, det är ju 4 promille, så det är 4 tusendelar. Multiplicerat med det hela, det är 5 000, så har vi bara 4 milligram. Så 4 promille av 5 000 är 4 milligram. Frågan är, när ska man använda den här? Jo, om de räknar hur många promille har du i alkohol i blodet, om du har druckit till exempel, så 0,2 promille är redan jättehög för poliser, så risken att du blir av med körkortet. Så det är jättebra att kunna räkna med promille också. Hur mycket alkohol dividerar med hur tung är du till exempel. Det kan man räkna den. Och sen promille använder vi också till exempel i laboratoriet till exempel. Eller hur mycket i sjön till exempel. Jämfört med olika grejer, till exempel i sjön, till exempel hur mycket som är smutsig jämfört med hela sjön till exempel. Så kan man använda, inte procent, men man använder promille istället. Om det är små enheter vi pratar om så använder man promille. Så om du tycker att du är redo så går du till sidan 130 till 131 och då går du igenom, eller gör du 5098 till 5104 uppgifterna då. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då.